Horoskop och astrologi samt bestämmelsen för att syssla med det för att veta om man kommer att ha tur och veta om sin framtid. Ta reda på om du kommer att ha tur. Ta reda på din stjärna. Vilket stjärntecken har du? Välkommen till världen av stjärntecken och horoskop. Horoskop. Vad är horoskop egentligen? Det är tolv stjärntecken i himlen som kan användas för att veta om solens rörelse, under årets gång. De har fått olika namn, bilder och tecken, exempelvis stjärntecknena Tjuren, Kräftan, Lejonet, Skorpionen och liknande. Försöken att ta reda på framtiden genom dessa stjärntecken får stort utrymme i tidningar, TV-kanaler och på sociala medier. Det brukar använda sig av lockande titlar som ”Kommer du att ha tur idag?” Kommer du att ha tur under den här veckan? Ta reda på om du har tur! Du och dina stjärntecken och andra liknande inbjudande titlar som ger intrycket om att man kan veta vad som kommer att ske i framtiden. Att syssla med horoskop kan delas upp i två kategorier. Den första kategorin räknas som stor form av otro. Det är när man tror att dessa stjärntecken i sig tyder på det fördolda. eller att man tror på de stjärntecknena tyder på att man förlitar sig på vad astrologer påstår om det fördolda. Anledningen till att det får denna bestämmelse är att man tillskriver kunskap om det fördolda till andra än Allah. Den andra kategorin är förbjuden och en mindre form av otro och det kan leda till stor form av otro. Detta sker när man inte tror att dessa stjärntecken tyder på något från det fördolda i sig själv. Däremot tror man att det är anledningar till att man kan uppnå de saker som det tyder på i enlighet med dessa stjärntecken och i dess tidpunkter. Alternativet att man läser den för nöjes skull och vill se om det faktiskt kan vara så att det kanske stämmer.